I den här videon ska vi prata om annonsrankning och de komponenter som avgör hur din annons rankas vid en Google-sökning. Annonsrankningen avgörs av sökordets högsta CPC-bud tillsammans med kvalitetsresultatet. Ju högre kombination av dessa två, desto troligare är det att annonsen rankas högt när användare söker efter dina sökord. Med ett förbättrat kvalitetsresultat och ett lägre CPC-bud så behåller du din plats. Det innebär att om du förbättrar ditt kvalitetsresultat så kommer din budget att räcka längre. Vilket gör att du kan få fler visningar och klick. Om du förbättrar ditt kvalitetsresultat och har ett CPC-bud på samma nivå så hamnar du på en högre position. Eftersom det är mer sannolikt att användarna klickar på annonser som ligger på en högre position kan detta ge kampanjerna mer värdefulla klick och också en högre klickfrekvens. Här kan vi se faktorer som påverkar ditt kvalitetsresultat. Historisk klickfrekvens, CTR, för sökordet och dess matchande annons. Kontohistorik, klickfrekvens för alla annonser och sökord i ditt konto. Den historiska klickfrekvensen för visningsadresser i annonsgruppen. Sökordets relevans i relation till annonserna i annonsgruppen. Relevansen av sökordet och den matchande annonsen i relation till sökfrågan. Och andra faktorer. I det här exemplet kan vi se att annonsen som visas i toppositionen har ett högsta CPC-bud på 20 kronor. Medan annonsen som ligger längst ner har ett högsta CPC-bud på 10 kronor. Vi förutsätter här att kvalitetsresultaten är identiska. Kombinationen av CPC-bud och kvalitetsresultat skapar dessa positioner. Caroline beslutar att annonsen längst ner är mest relevant för hennes sökning, så hon klickar på den. När Linda senare utför samma sökning kan vi se att annonserna rankas annorlunda än vad de gjorde när Caroline gjorde sin sökning. Om annonsen med en lägre position får fler klick kommer dess kvalitetsresultat att förbättras och därmed förbättras också annonsrankningen för dem i framtida sökningar. Om Linda också tycker att samma annons är mest relevant för hennes sökning och klickar på den så kommer detta också att förbättra kvalitetsresultatet. Nu ska vi visa dig hur du kan hitta kvalitetsresultatet för dina egna sökord. Logga in på ditt AdWords-konto. Gå till kampanjer. Klicka på sökordsfliken. Här kan du se alla sökord i ditt konto. Genom att klicka på länken för diagnostikverktyg för annonser kan du kontrollera kvalitetsresultatet för alla sökord i en viss kampanj för att hitta optimeringsmöjligheter.